Jag är Rickard här igen och denna gången ska vi köra en telefonare med Krille Eriksson. Krille, hur mår du idag? Idag är jag väl lite sådär efter 50-årsskivan igår. Den är tung, 2 dagar, torsdag och fredag. Så att, var det någon kompis man är inte ung heller va? Var det någon kompis som fyllde år eller? Ja, en gammal backgammonspelare, pokerspelare. Han, ja, det var trevligt, jättetrevligt. Ja. Vart gäng här alltså. Men nu är det ju V7 va? Ja, 2 dagar. Ja. Och ruggigt svårt. Tycker jag. Ja, ser verkligen svårt ut. Jag vet inte vad ni tycker. Har du tittat själv eller? Jag har tittat lite grann. Men det är, jag ville bara säga det att förra veckan var ju så häftigt. För du var ju helt på att Halmstad Lotus var... Ja, det var ju dags. Och nu ska han väl ut på Skellefteå igen nästa vecka. Mm. Och ja, det är dags att börja gardera honom. Var han kan inte säga där. Vad han vill, men han har ingen form. Jag garderade den, men jag hade inte en siffra rätt på slutet. Så nej. Det vart ingenting. Inga pengar. Det var väl någon andelsspelare som tog det mesta på Värtavägen. Så var det kanske. Ja, som fick det mesta. Men ja, 3751 va? Ja. 2 hästar, hårt sträckade. Jag tror det är ungefär 50-50 på 6:an och 10:an. Okej. Okay. Och ja, man betalar aldrig för 2. Utan antingen väljer man en. Och det tänker inte jag göra. Jag garderar med några flera där. Okej. Okay. Faktiskt, ja. 1:an kanske går igen. Även om man bara vunnit med sonen. Men den ska med. 3:an har gått bra att ta. 4:an. Tycker jag. 1, 3, 4, 6, 10. Okej. Okay. Tycker jag. Man kan inte betala för 2. Eller så spikar man någon av dem. Men jag kan inte säga vem som vinner eller vem som är... Jag tror 10:an är nog lite bättre. Mm. Rent hästmässigt. Men Luddes häftas går alltid bra på hemmaplan. Och... Ja, jag vet inte. Han tar nog ledningen med den där Opitergium. Eller Opitergium, eller hur man uttalar det. Ja, men jag är inte så säker på att han håller undan. Nej. Och samtidigt är jag lite osäker på hur Svanstedt kör med den där. Han kanske tar det lite lugnare idag. Mm. Nej, jag tycker man ska gardera den. Okej. Okay. Med de som jag sa i alla fall. Lopp 2. Mm. Omgångens största favorit. Kanonhårt sträckad. Nummer 5. Aristocrat Boko. Mm. Svanstedt. Och felfri vinner han. Ja. Absolut. Men spår 5 är ju absolut det sämsta man kan ha. I voltstart. Nu är det ju lång distans och det gynnar väl honom. Men jag tycker man ska gradera den där från de här lite knepigare spåren. Man kan ju titta vem som leder volten. Jennifer Tillman. Det kan bli någon omstart. Den kan stressa upp sig lite grann. 3:an ska med, ta ledningen. Ja. Åker Svanstedt för andra häst. 5:an, 7:an. 7:an tror jag är jättebra. Mm. Absolut. Sa du 3, 5, 7? Ja, ta med 12:an också. Mm. Tycker jag. 3:an, den har inte vunnit för Svanstedt på länge. Men ibland vinner hans hästar. Och hoppar 5:an, då kör han i ledningen där, det är övertygad om. Om man kan svara ut de här springspåren 6 och 7. Ja. 3, 5, 7 och 12. Ja, tycker jag. Ja. Verkar vettigt. Mm. Lopp 3, 1600 meter auto. Hästen som jag spikade förra gången är med igen, Rakas. Ja. Och jag har ingen förklaring till varför han var så långsam ut. Nej. Han brukar vara vässelsnabb. Och det här är jättesvårt det här loppet. Jättesvårt. Men jag kan inte ens tala om vem som tar ledningen. För något år sedan var det bombgarantispets på den här Rakas. Men eftersom han inte kunde öppna sist så... Ja, jag har ingen förklaring till det. Jag vet inte varför om Lennarsson tog det försiktigt själv eller... Jättemånga startsnabba i det här fältet. GH Nemo. Mm. Där. Är väldigt startsnabb. Time to say goodbye som var med Örjan. En jättestartsnabb. Ja. 5:an, 6:an. Det är jättesvårt att hitta någon som man vet skulle kunna ta ledningen. Så att ja, det är nästan att man får ta med. Vilka kan inte vinna? 8:an kan väl inte vinna från det spåret. Men i alla fall 2, 3, 4, 5, 6, 9,
10 tycker jag ska vara med. Okej. Okay. Ja. Det var lopp 3. Lopp 3. Mm. Du skulle lopp inte 4 ha, voltstart. Du skulle inte ha med ettan alltså egentligen. Nej, tidigare. Det tycker jag inte. Nej. Det är en lång sök tycker jag. Okay. Okay. Nästa lopp 16:40 volt. Samma där. Bråttom från start. Jag tänkte på det, nu inte jag, det är sol i Malmö, jag slog precis på tv-apparaten här, så det blir ju smällfin bana. Mm. Jag trodde, hoppades att det skulle regna, men det gör det inte. Tre, då ska vi se. I det här loppet så tycker jag att man ska försöka hitta de som är startsnabba. Sexan är garanterat startsnabb. Mm. Den ska med. Tvåan, Peter Unterstein, jätteduktig volt. Men jag tycker nog man ska försöka kanske till och med... Ja, trean kan väl inte öppna, men 2-6. Kanske till och med ettan på kusken, Per Lennartsson. Det här är ett dåligt lopp tycker jag. 1-2-6 säger vi. Vi stuntar i tolvan. Ja, ettan kommer ju rensa ett bra, men det är, man måste ju rensa det också. En bra kusk också. Det är, jag tycker det är ett dåligt lopp det här. 1-2-6 spelar vi på. Nu kör vi den. Ja. Sen ska jag spika. Även på mitt stora system här på arbete nummer 1. För jag såg att det är väldigt jämnt sträckan mellan 1 och 2. Mm. Och jag tycker ettan har bättre spår. Bättre kusk. Och stallet är ju löjliga till Stefan Melanders stall. Mm. Jag tror att han kan hålla ut de här. Nu kommer ju en strykning på sexan där. Så sjuan är rätt snabb ut. Men jag är lite inne på att han håller ut de här med ettan. Den ska jag spika. En sträcka på runt 50%. 49-50 någonstans landar han nog på. Ja, men det är en bra spik. Den spikar vi. Mm. Leder runt om. Okej. Okay. Sen kommer då storloppet. Mm. De här var ju ute för ett par veckor sedan på Gävle. De här hästarna, ettan, tvåan, trean möttes ju då. Ettan tog ledning och stannade. Tvåan var fantastisk som döden, så trean satt med allting kvar. Jag vet inte varför ettan inte stod. Jag trodde från ledning att han skulle kunna vinna. Men... jag är lite inne på att trean vinner det här loppet. Ja, jag tycker att man ska få spika den. Vi slänger på en spik till där. Ja, nummer 3. Mm. Jag läste Svanstedt har ju en krönika i Aftonbladet där. Och där är han lite inne på att om han inte känns riktigt bra hästen. Då kan han tänka sig att släppa ledningen. Då tror jag att det blir till nummer 3. Mm. Jag tror han vinner i alla fall. Okej. Okay. Så vi spikar den. Pojke Kronos. Mm. Sista loppet. Hästen är ute igen som stod i 23 gånger som jag gick på där på Gävle när han var 2 i mål. Mm. Men den här gången är han rätt hårt spelad. 3an, 5an är väl ungefär jämsträckare ska jag kunna tänka mig. Ja. 1600 meter igen. Bråttom. Mm. Jag vet inte hur många sträck vi kan ha kvar. Ja, vi har ju 420 rader eller 420 rader fram till nu. Fram till nu? Ja. Så att du kan ju ta med... Ja, känns 3 hästar rätt, eller 4 hästar rätt, så är det fint. Tycker jag faktiskt att vi tar bort 3an Stormy Sky. För Stig och Johansson stall och hans hästar går inte särskilt bra. Inte ens på Solvalla just nu. Okej. Okay. Så vi tar bort den. Mm. Jag tycker vi spelar med 2, 4, 5. Och... ja, skulle de köra mot varandra? Vi tar 10an också, Åkes andra häst. Okej. Okay. Tar vi bort 3an. Mm. Jag får väl snabbt överslag här. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 420 gånger 4. Det är 1680 rader. Mm. Det kostar 850 spänn. Någonstans där. Det låter väl jättebra. Det var ju lite, ja. Vi kör ju denna precis, ja det är inte så långt kvar till start. När kör första loppet här idag? Halv 3 va? Halv 3. V4an startar nu ser jag här. Ja. 2:30 första V7. Ja, men då känns det som en rykande färsk uppdatering om Jägersro. Ja, första V75. Vi kämpar. Vi kämpar på den. Vad bra. Ha det bra. Vi hörs sen. Ja, men det gör vi. Okej. Hej. Hej då.